Bra! Bra slut. Börja fram. Ja. Bra! Tycker du? Bra! Bra! Tycker du avslut? Då ja! Klinigt! Vad händer nu? Jag vet inte. En till! Ja! Bra! Ja! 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 Du vill inte sätta i foten emellan, du får hitta balansen. Okej, ja. Du får ta längre tid i så fall, hitta balansen. Så fort som möjligt. Ja! Ja! Bra handleder. Ja. Ja. En till. Så ja, precis. Du kan få trycka i den. Ja. Du kan börja där nere. Du ska vi. Den som passar sig vila där du är. Bra! Perfekt! Det står bra härifrån. Där, de behövs. Ja.
man ser när man kollar på det. Ja, så ser man ju att luckan är precis. Där, här ser vi ju flera. Ja. Bra, den där var ju, fick du med den? Ja. Det är klart du fick med den, vad är du med mig? Ja. Nej, jag tog bort kameran där. Perfekt. Kolla. Först till tre mål kör vi nu. Tjumma! Det har jag ett till sådär. Okej då. Åh, bra Hanna! Men du, Hanna? Läraren är bäst nu. Krysset nu.